Oh, hey, I'm out of town. Här är min första videoblogg och idag är onsdag den 5 november. Dagen efter att Obama blivit USAs 44:e president och också 44 år sedan Vietnamkriget och Buffy Sainte Marie skrev låten Universal Soldier som senare gjordes känd av Donovan. Den låten var en kritik av krig i allmänhet och Vietnamkriget i synnerhet. Den här låten skulle vara lika aktuell idag. Skulle lika gärna kunna handla om Irakkriget. Vi får se om Obama lyckas åstadkomma någon change som hans valord eller om det blir mer av samma mynt. This is not the way we put in the